Yeah.
om ni gör det där. En ganska svår övning som ni gör väldigt bra. Det är lite lätt att ni slarvar med när ni skjuter. Det här gör ni jättebra och så kommer man fram och sen har man jättebråttom och så bara hystar man iväg på. Försök att, när ni har gjort det här snabba och jättebra, så ni stanna upp och ändå göra en riktig skottrörelse. Där behöver du inte gå fort. Det kan ni göra när ni har fått in den rätta skottrörelsen. Men tänk, försök tänka på det. Järnet där, sen när ni kommer här, har ni inte kontroll på allt. Låt det ta någon extra tid, det gör inte. Men se till att du går iväg ett bra skott istället för att många av er. Då har ni kommit fram och gjort allting här, så har ni inte riktig kontroll på bollen. Då kommer ni inte göra många mål, det lovar jag. Det är det ni vill göra, eller hur? Så försök när ni... Puff! Och sen stanna upp. Riktig skottrörelse och ta i det här skottet. Kom igen! Andra gånger mindre bra. Vad har ni upplevt så? Att ibland så... Om ni får tänka efter, när det inte har gått så bra, varför har det inte varit så bra? Ja. En mycket bra poäng. Ja. Tålamod och orka träna på. Att ni har glädjen och viljan, det syns på er och det är nog det viktigaste. Kul att se er och lycka till med säsongen nu när den börjar. Så kanske det syns någonstans ute i någon halv någonstans. Bra jobbat!